Det är nu drygt ett år sedan hon utsågs av Fredrik Reinfeldt till arbetsmarknadsminister. Då hade hon för länge sedan lämnat jobbet som kriminalinspektör för att sitta i riksdagen för Moderaterna och bland annat ansvara för partiets nya jämställdhetspolitik. En applåd för Hillevi Engström! Det är helt fantastiskt att se så många entusiastiska människor här idag. Jag är väldigt stolt över att komma hit och representera regeringen. Jag har till och med försökt att klä mig lite så här samhällsmässigt. Jag vet inte om det lyckades, men ja, i alla fall. Vi måste göra våran hemläxa, och det vi nu förbereder inom regeringskansliet, det är ett praktikantprogram inom statens olika myndigheter. Men även statliga bolag kan göra mer, kommuner och landsting och företag. Och min erfarenhet efter att ha besökt bland annat polisen, där jag pratade med några som hade fått chansen att komma in. Jag pratade med en handledare. Hon sa så här, att jag var lite orolig från början för att jag tänkte att om det kommer personer med funktionsnedsättning så kanske de är borta hela tiden. Hur ska det gå på den här passavdelningen som du har frågan om? Men vet du vad? De är ju aldrig borta, de här personerna. Jag begriper inte, men de är alltid här. Och det är också viktigt, tror jag, att ta till oss de fördomar som vi har. För jag tror att säger man att man inte har fördomar, då tror jag man är illa ute. Vilka är svårigheterna? Vad är det för hinder och fördomar som möter där? Dels finns det ju en osäkerhet att överhuvudtaget jobba nära en person som har haft en psykisk eller har psykiska problem. Det visar olika undersökningar. Och det handlar mycket, tror jag, om rädslor. För man tror någonting innan man vet. Det är det ena. Och sen tror jag att arbetsgivare som jag träffar säger ibland att om jag nu får den här personen till min arbetsplats som hjälp, om det inte funkar då, vad ska jag göra då? Mm. Då kanske jag får den här liksom personen typ på halsen i liksom 30 år. Mm. Det har jag hört flera gånger. Och då är det väldigt bra om man då tar hjälp av Samhall. För då har man en kontaktperson och man kan också göra en förändring.